Ja, då har vi med oss Stefan Hedin och du har ju varit nu en vecka på is. Och du skulle vilja sammanfatta de här första dagarna. Ja, och det är alltid roligt. Det spritter ju benen om man får kliva ut på isen första gångerna så här. Och det har varit jättekul. Då har du varit mest juniorer här på träningen. Du har varit på 20-tal spelare. Är du nöjd med antalet som har slutat upp? Ja, det är jag väl. Med det antalet vi har varit. Så, men det är ju blandat både senior och junior. Så att, man önskar väl att lite fler kan komma igång. Vad är det första man tränar på när man går på is? Åka skridskor. Få en viss vana med skridskor på fötterna och en klubba i hand och en puck framför sig. Så det är en veckas enkla övningar bara. Åka passa skjut. Du har ju också varit med både på junior och seniorsidan. Det är en stor skillnad på isträningen vad beträffar juniorer och seniorer. Nej. Det är själva övningarna i sig den här veckan, det är snarlika, både senior och junior. Det som skiljer det kanske är farten och lite sådär då, men ingenting annat. Det är väl lite speciellt att följa de här juniorerna, hur de utvecklas. Mm. Hur ser du, tycker du, har du några spelare här under den här veckan som du tycker har sett bra ut? Ja, jag känner inte till juniorerna så pass mycket. Det är väl några stycken jag känner till, men det ser jättebra ut. När man pratar med spelare som går på isen första veckan så kan de känna sig lite ovana med klubba och puck. Och även att de känner sig lite, ja, att de får ont i ljumskan och sånt där. Hur känns det för dig, Stefan, efter första veckan? Har du fått någon träningsverk? Nej, lite hesare i halsen kanske och lite ont i fötterna, men det är sånt där som man kan leva med. Och till sist, när kommer A-laget att gå på is? Det är nog onsdag nästa vecka. Ja, tack. Tack.